Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike Testa. En av mina följare bad mig att testa det här. Som ni ser bakom mig, en... Det var egentligen så här. Lövet lever för sig. Och personen är den här. Japp, där såg ni han. Den här personen som ni kunde läsa också bad mig att testa det här. Och det ska vi göra. Då ska vi se. Vi får upp den. Kom an. Vi tar och snaskar på en gång. Testar hur den är. Mjuk, fin. Rätt behaglig smak i den. Jag kan testa den på ett sånt här litet kex. Tar en till den. Lägg upp på ett rejält lager. Ska vi faktiskt toppa med en gurka. Så en inlagd gurka. Det brukar vara jättegott. Men jag tycker den är lite smaklös. Jag får inte riktigt den här. Det heter en leverbaserad i smaken. Tulip på den tjocka, grova leverbaserad och den är bra smak. Ta en sån här till. Ja. Vi fläskar på med två gurkor bara. Inte riktigt vad jag ska säga man. Hur mycket är här i den? 19% grislever. Den är slät. Så du får tappa kexet med. Nu gör en riktig test då. Fyller vi på rejält med det här. Och så en sån liten gurkis. Mm.
undras om det fungerar och göra en annan modell. Så här, vi lägger leverstegen, tar jockan. Skulle vilja lite. Men jag har bara faktiskt ett kex kvar så att vi tar det med. Och så tar vi och lägger på båda de här. Och också de sista. Men vad tycker jag? Desto mild och krämig. Jo, krämig det var den. Och framförallt var den mild. Wow. Nu checkar du upp hela. Nej, så jag ger den 8 av 10 möjliga. Jag tyckte han kom inte riktigt upp i leverpastejklassen riktigt. Så jag tackar dig för att du tyckte att jag skulle testa den här och nu har vi gjort det. Så hoppas vi lär chatta åt den. Vi hörs och syns i en annan video. Ni får ha det bra så länge. Tjingeling!